det här är småfåglarnas matställe. Nu har jag gett dem lite frön, men de här sista får ni inte, förstår ni. Nej, för dem ska jag ta och sätta så ni får mer mat nästa säsong, till hösten, till vintern. Är det okej? Ja, bra, då är vi överens. Ja, när jag matade fåglarna sist, då fick de ju inte de sista fröna. Nej, för de tänkte att de ska jag ta och plantera. Ja, här är de. Så här ser de ut. Ganska stora och lite randiga. Varför jag gör det? Jo, men det tar ju ett tag för frön att gro och för att det ska komma upp en planta. Och ibland när fåglarna kanske sitter och äter ifrån sån här fågelautomat full med frön, då kan det vara något som trillar ner som de bommar. Och det fröet brukar ju gro, för det gjorde det förra sommaren. Fick en stor, en fin blomma, förstår ni. Full, 15 solrosor på en sån här stam. Det var helt magiskt. Och jag gick och väntade och jag tänkte, när kommer det bli frön på den här blomman? Men det blev ju aldrig det. Hösten kom och det blev kallt och blomman vissnade. Så jag har ju förstått att jag måste hjälpa småfåglarna för att få de där fröna i blomman. Och då har jag lastat fullt med jord i krukor här nu. Jättemycket krukor. Varför jag har så många krukor? Jo, det är så här. Jag kan ju inte bara sätta de här utan jag har hittat några andra frön också. Och jag var rakt tvungen att gå och köpa någon påse. Det finns något som heter kruksolros. Jag tänkte, ja, du kan ju få sitta hela tiden i en kruka då. Eller någon som heter höstskönhet. Jag tyckte det lät elegant och vackert, ja. Och för att jag ska veta vad jag sätter i de här krukorna, då har jag ju sparat glasspinnar. Och det är ju perfekt att sätta ner så här då när man har stoppat ner fröna. För då ser man vad det är för namn på rösten här. Frögurkan eller vad säger jag, det är inte alls, utan i den här krukan var det för frön. Och nu sköter jag om de här och sen, ja, jag kanske ska stoppa ner dem också i jorden. Ja, bara tryck ner lite grann och så måste man komma ihåg att vattna och sen att det inte torkar ut. Och kanske ibland kan man ha lite plast med hål över om man vill att det ska gro lite fortare. Men när de här har kommit upp en bit och sen har vi kommit in i juni och när det inte är någon risk för kalla nätter, alltså inga minusgrader, då tänker jag plantera ut de här. Och så hoppas jag att de växer till så de blir stora, fina och sen att de hinner få de här fröna i själva blomman innan det blir höst och kallt. Och min drömmen är ju, förstår ni, få se en liten fågel som sitter och pickar där i de här fröna på solrosen. Alltså visst vore det. Det vore fint. Och det, ja, mysigt för fågeln också. Den blir ju mätt. Så nu ska jag sätta de här kruksolrosorna och höstskönheten. Och sen var det de här vanliga fröna som jag bara stoppar ner i den här krukan. Ja, det här blir spännande att se. Hjälp till nu och ge småfåglarna lite mat så här. Och så börja och plantera solrosor du också. Förstår vi inte vad mycket vi kan ge dem då. Det blir bra.